Hej. Hej, hej. Jag vill undra om vi skulle kunna få fråga dig om en sak. Ja, visst. Kom in. Eftersom ni kommer sent så är det väl något viktigt? Ja, för oss. Vill du träna oss? Ja, vi är bra. Ja, och vi kan få ihop ditt lag. Ja, det jag såg idag var väl något av det mest bedrövliga. Mina ögon har skådat mycket längre. Ska du vilja då? På ett villkor. Ja, vi kan ju inte betala några pengar. Nej, det är inte fråga om pengar. Men ska man göra någonting så ska man göra det riktigt. Antingen tränar vi. Och då gör vi det på allvar. Och som jag vill. Eller också låter vi bli. Nej, men vi är med. Ja, visst. Ja, okej. Få ihop så många ni kan. Vi startar imorgon eftermiddag 4:30. Här två av er får vakta kaféet här. Ni får turas om med det. Och så kör vi 4 gånger i veckan. Ja, finns det någon fotboll i er så ska jag nog plocka fram det. Snabbt spred sig nyheten att Bagan Olsson ställde upp som tränare för oss ungdomar. Jag, Edvard och Björn Backe gick på gymnasiet i Örkelhöjden. Sällan hade vi haft så bråttom hem. Dolen, tjena! Hallå! Ikväll gäller det! Om en kvart då! Kvart! Thomas! Vi samlas här borta. Vi börjar med att mjuka upp. Det är viktigt för en fotbollsspelare att vara mjuk i kroppen. Men det utesluter ju inte att han på samma gång är hård. Så gör ni efter mig. 2 gånger framåt. 2 gånger bakåt. Och 2 gånger upp. Kom igen. Fram och fram. Upp och bak. Upp, upp och långt fram och långt bak. Upp. Och bak och upp. Och stoppar vi där. Tar vi armslagning. Nu springer vi långsamt framåt. När jag blåser i pipan ökar vi farten till max. Nästa signal så tar vi det lugnt igen. Okej. Okay. Åshöjdens A-lag hade träning 2 gånger i veckan. Man höll på en timme men stod mest och pratade strunt. Det här var något helt annat. Kolla lille, de tränar ju stenhårt. Ja, det skulle vara kul att vara med. Nu blir vi väl petade ur lagen. Om några veckor är du snabbare än jag. Vilken pers. Nu vill jag se hur ni spelar boll. Vi är 10 stycken. Ni 5 har den planhalvan och vi 5 tar den planhalvan. Vi lägger era kläder som målstolpar. Hitta Joel, du ställer dig i mål här så du inte är i vägen. Ta fjärden. Oh.
Edvard är bra. Han borde varit med i A-laget för länge sedan. Jag är inte dålig han heller. Räcker, grabbar. Ja, ni har mycket att lära. Men jag tycker nog... Vad var det du hette? Edvard. Engmark. Engmark. Är du släkt med... Blåbärskungen? Ja, han kallas visst så. Jo, jo. Det är min styrfar och Jormas styrfar också. Han äger den här ängen, va? Ja, han äger nästan allting. Ja, inte riktigt. Vad heter du? Björn Backe. Ska träna mer snabbhet och så ska du inte dribbla så mycket. Vad heter du? Vad flabbar ni åt? Ja, han heter Hitte Joel. Han är lite sådär... Det spelar ingen roll hur han är. Det var en bra sak du gjorde när Björn var fri. Har du stått i mål för? Jag ska lära en del knep sen. Nu ska vi se om det finns några tekniker bland er. Då tittar ni på mig. Flytta fot så här. Kroppen i balans. Höger, vänster, oh, höger, oh, vänster. Vänster, höger, vänster, höger, vänster. Jag begär inga underverk, men 20 tillslag ska ni klara till hösten. Edvard och jag hade tränat tillslag i flera år på Blåbärskungens gräsmattor. Vi klarade oss bra. De andra hade det svettigare. Ta dig kepsen när du nickar, grabben. Okej, okay, det här tränar ni på hemma. Med en tennisboll. Ja, vad du heter? Jorma. Det går en stig runt sjön. Ja. Hur lång är den? Ja, det är nog 6 kilometer. 6, det låter lagom. Vi avslutar med att springa runt sjön. Jag springer först och Jorma sist. Vi tar det lugnt så alla kan hänga med. Okej. Okay. Ska de springa runt hela sjön? De är inte kloka. Du, lille. Jag skiter i om jag blir kickad från A-laget. Imorgon är det jag som tränar med Bagan. Hänger du med? Ja, jag vet inte. De flesta är som är unga. Men jag är trött på det här med slagsmål och eftersläng. Jag vill spela fotboll. Du kan väl hänga med? Under de följande veckorna körde vi stenhårt med Bagan. Vi övade mycket teknik och konditionsträning. Vi tyckte alla att vi blev bättre. Men Bagan berömde sällan. Men ibland när han såg Edvard kunde han inte låta bli. Medan Bagan tränade oss passade två av gänget hans café. Hej då, kula. Den här kvällen var det Leif Nilsson och Hitte Joel. Hallå. Hej då. Hej! Hej, hej. Så du kan bli något av oss? Ja, en del av er. Hur går fiket?
Ungefär som väntat. Som test är det inte vi kan komma till för den som har sett nästan hela världen. Tillräckligt för mig. Ska du verkligen leva på det där förfallna kaféet till resten av ditt liv? Ja, det tror jag väl inte. Nej, vad fan? Vem har gjort det här? Inte Leif här? Gikvart? Vem gjorde det? Du måste väl ha sett vem som gjorde det? Ja, med kniv. Nu förstår jag. Den som jag slog till, va? Bagaren. Ruben Svarte, det är Joels halvbror. Så det var därför du inte vågade säga någonting? Du stannar här. Ni två visar vägen till den där ligisten. Jo visst, men han är livsfarlig. Han är farlig. Ja, nu visar ni vägen. Kom igen. Cirkens lös blir förbränt.